Start något. Vi har V-Rail, favoriten nummer ett, Lås Delay, som är kvickast. Ett Lås Delay i ledningen. Före nummer fyra, More Sense from Kentucky, och tre El Mago. Fem Power Diamond och två Dream On. Favoriten ett Lås Delay av längden till fyra, More Sense from Kentucky. Sedan är det tre El Mago, några längder till nummer fem Power Diamond, ytterligare några längder till två Dream On. In i sista kurvan med favoriten ett Lås Delay, före nummer fyra More Sense from Kentucky och nummer tre El Mago. Liten bit där bakom sedan nummer fem Power Diamond. På väg in på upploppet så är det grepp för nummer fyra, More Sense from Kentucky, som utmanas av tre El Mago. Men vi har fyra, More Sense from Kentucky, som sticker ifrån i en klar ledning och är på väg mot segern. Nummer fyra, More Sense from Kentucky.